Titta vad fint det är! And that is exactly why we are going to play Minecraft, baby! Play Minecraft, baby! Okej, så jag har en realm med en kompis som heter Odin. Det är Odin. Och jag tänkte att jag bara skulle visa er mitt lilla hus. Jag tycker att det är lite fint och jag är nästan klar med det, men jag har lite att jobba på fortfarande, så... Åh, oh, det är så fint väder ute, varför ska du inte ut? Jag ska ut sen, okej? Okej, det kanske också laggar lite grann, men ja, det får vi bara tåla. Så, we sleep sleep, och så när vi vaknar, alltså nu har jag ju bara lagt lite golv här, men ja. Ni får ha överseende, okej? Okay? Yeah, I'm working on it. Jag använder en shader pack, så det ser lite annorlunda ut, och jag tycker att det ser nice ut. Så, when you wake up, you go out, you see the sun. Här, och så går man ut här. Very nice, very pretty. Se på det här vattnet. Bruh. Bruh. Dude. Ser du vattnet? Mannen. Okej. Okay. Och där är mitt hus. Här är mitt hus från framsidan. Vi kan göra så här. Så. Tada! Det är inget spacey hus liksom, det är ett litet hus, men vet du vad? I'm happy. Som ni såg på höger sidan här så har jag ett litet båtskjul. Med ett litet fönster och så är det en liten båt här inne. Ja. Så, och sen så håller jag också på med ett projekt som, vad heter det för någonting? En åsna. Ett äsel. Jag jobbar med att få ett äsel on my side, men he is very hard to flirt with. Titta, there he is, that boy. Och jag har försökt jättelänge, och... Men han vill inte. Hallå, kompis. Kanske han vill ha morötter? Vill åsnar ha morötter? I don't know. Jag har någon morot, men inte så många. Hopp. 360! Oh. Easy. Där. Eller vill de kanske ha äpplen? Jag har ju det också. Eller... Potatis. Socker. Kanske gris? Jag vet inte, jag har aldrig haft en åsna. I don't know what they eat. Oj. Men någonting som jag vill göra snabbt idag är att göra en liten farmland, för att det tycker jag är nice och det ser lite mysigt ut. So that's what we're gonna do, okay? But first we're gonna try this out, okay? We have taters. Taters. Nej. Carrot. Nej. Apple. Do you love me now? No. Apple? You want more apple? You want another apple? Do you want another apple? Följer den efter mig nu? Nej. Do you want another apple? Or some wheat? Or maybe some pork chop? Nej. Apple? Åh, oh, du är så greedy! Dang, dude. Oh my lord. Åh! Ja! Åh! Oh boy! Dang, dude. Oj. Jag får... Titta, jag ryser. My man, we got donkey on our hands, boy. Jag har ju ingenstans att ha dig på. Eller jag vet inte hur jag ska ta dig bort. Desperate time calls for
desperate measures, okay? Okej. Okay. Vart tog du vägen? Donkey! Donkey boy! What's up? Okej. Okay. Alltså, yeah, I know this may look bad. I'm sorry. Nej! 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 Gå tillbaka. Där. Gå tillbaka. Kom. Tillbaka. Tillbaka! Nej! Stopp! Stopp! Kom då. Kom. 15. Okej. Okay. Bra. Ja. Stanna. Stopp. Gå dit. Nej. Dit. In här. Så. Quickly now. Okej. Nej. Du får en chans till. Okej, okay. Där är en stor dörr. Okej, okay. Gå in där. Come on, donkey boy. Woo! We got him, ladies and gentlemen. So, first task of the day, done. Okej, okay, det här är bara temporary, donkey boy. I'm gonna come get you later. Okej, okay. Have this. Okay, you can have these. Mwah. Okay. Då kan vi ta... Oj, hjälpes mig. Don't escape. Hur kom du ut? Vart? Tydligen så gillar han inte att vara i inhägnader. Så... Vi låter det vara. He's gonna stay. Because he loved me. And I love him. Stay. Be a good boy. Okej. Det blir natt. Vi går in här. Vi sover en liten stund. Först kan vi äta lite. Some crackers. Some pork chop. And some potato. And that's the food circle. It's a new day. New dawn, a new light for me, and I'm feeling good. Alexa, play Feeling Good by Michael Bubens. I can't find the long goodbye by Michael Bublé in your music library. Did I say that? Den behöver vi, så att vi kan digga hål. Eller ja, inte digga hål, men vi behöver jord. Little bit lag, it's okay. Okay, let's go. Typ ut här. Så kan man göra... Jag tänker att 4 stycken blir väldigt bra. Lite verklighetstroget. Jord kan ju inte bara sväva så här. Det måste ju ha någonstans att stå på. Ah! Drowning! Okej. Okay. New plan. Don't drown. Okej, don't drown! Så! Och så behöver vi en hole. Så. Slick. Och så kan man plant the taters och plant the thing and plant the thing. Carrots, potatoes, beetroot, hay. Men nu eftersom att jag inte har så många utav dem där så tar vi bara de här som hay också. Nice! Okej, okay, men vi ska göra det lite fint här. En liten farmland. Ha? Look at that. Det var allt för den här gången på Minecraft.